Haben wir einen anderen Service oder so? Hedwig. Oh, it's a Hedwig. Tänk på era skärmar. Skärmsidan ner. Man landar på balkongen. In i era fönster. Fick du den? Ja, fick den. Jag tar när den möter liften. Nu är restaurangen stängd. Det känns konstigt att det inte bara är mellanstationer där. Ja. Man kan väl åka dit på vintern? Man kan ju åka hela vägen ner, tänker jag. Aber was machen? Ich komme dann wieder. Ja,
Yeah.